Det lämnar inte mycket åt fantasin de här bränderna. Alltså. Vi... Då kan de också vara ett hårdrockstill. Fem, Halle! Sex! Oj, oj, oj! Oj, fan! 7-4-3 första. Jag kommer inte ihåg om det var Challe eller om det var Tony, men de bad mig käka donken efter varje match. Ni vinner ändå, men det hade kunnat bli mycket värre. Sommarlov igen. Solen skiner, blommorna blommar, flaggan är hissad och vattnet blänker. Jag har som vanligt hockeyabstinens. Så även i år har jag bjudit in lite sköna hockeygrabbar till skärgården. För att hänga, leka och framförallt tävla. Ja, och äta korv såklart. Välkomna till Fimpens sommar. Lite frågestund igen, grabbar. Vad är det mest pinsamma du har gjort i hockeysammanhang? Vi har gjort självmål en gång på Globen när vi mötte Brynäs. Det kommer så här, du är ett backcheckar. Han ska passa in en 2-1 och så får jag en precis framför mål, ska rensa. Så skjuter rakt in i egen kasse. Men det är alltså, fan ska man säga. Det är... jag jobbar i alla fall hem. Kom coachen bakom det här. Bra backcheck. Bra tänkt som man brukar få det ofta så här. Bra tänkt. Det var faktiskt kul en gång när jag var pojkspelare och spelade i Arlanda och vi skulle möta AIK på Rytorp. Jag minns att vi hade fått en så här overall, en AIK-overall, och så åker man på bortamatch då och så bortskämt som man är, så morsorna packa väskan. Ja. Och då, för det är kallt, man måste ju overall på sig, man ska värma upp. Och så, vad tror du ligger i väskan när jag ska möta AIK? Och jag har aldrig spelat AIK. Det är ju bara Arlanda. Så drar jag upp den och bara, aha, måste jag gå runt med den här nu på Rytorp? Nej, det var pinsamt. Då var jag så här lagom nöjd med morsan. Och så bara, packa din egna. Du skulle ju kunna packa själv. Ja, svårt att vara sur. Vad är det konstigaste som har hänt dig inom hockeyn? Konstigaste var väl ändå när vi spelade i Chicago och Crawford var skadad. Forsberg skulle stå. Sen hade vi en som hette Delia. Han var backup. Och så Forsberg skulle stå sin, jag tror han typ andra matchen någonting i Chicago. Han var ju övertaggad liksom. Och stod och stretchade och höll på något konstigt vis och vrida knät. Så han kan inte vara med. Alltså han bara kom haltande tillbaka liksom. Vi bara, fan det som har hänt? I alla fall så kommer den här handdeliga och ska hoppa in. Så har vi ju ingen backup. Alltså, då får man ju, de har ju alltid på NHL-rinkarna alltså en backup goalie som är från Chicago. Aha, Aaron, liksom. Så de ringde ju in han. Så han var ju, alltså, de är alltid på så här nära. Liksom. Så han fick hoppa in. Så, när vi gick ut på isvärmningen så vet du, satt han i loungen. Och satt bara, kom in med hockeygrejer. Hur lugn som helst. Men du är amatörspelare? Ja, men typ så här, division 3, 4. Även om vi skulle åka till Toronto eller i San Jose, Vega, var som helst så finns det alltid en backup. Även om det en för alla lag eller en för bara Chicago då? Nej, det är för båda lagarna. Så, om... så han är bara backup för alla om det är någon som... Ja. Men i alla fall så gick vi på isen och han kom in i omklädningsrummet och satte sina grejer. Sen gick han in i loungen liksom och bara hängde där. Spelar vi matchen... Går bra, vi möter Winnipeg. 5 minuter in i tredje. Då får han, våran målvakt får kramp i ryggen. Jag bara, vad fan är det som händer? Och alla sitter och tänker så här, fan nu, vi har ingen backup. Den enda som vi har, det är han som sitter i loungen där bak. Och han är division 4 typ. Och han kan ju inte spela för att han har kramp. Han kan inte röra sig liksom. Så det var 4 gubbar som hjälpte han av isen där. Sen helt plötsligt bara kommer han. Han hade tydligen suttit i loungen och bara... Jaha, okej, men nu ska jag hoppa in.
Bara satt på sig grejerna lugnt och fint. Kom han in och så höll han nollan. Höll han nollan alltså? Jävla kul. Fick 14 skott tror jag på sig på 15 minuter. Men det var jävligt kul efteråt. Liksom. Han blev ju första star på matchen. Liksom. Ja, det och alla gick ju natt. Alltså varje gång han räddade en, vet du, han körde ju old school. Så han stod upp och kickade liksom. Så. Jag kommer inte på någonting. Ja, det är konstigt. Det var säkert mot Vegas då. Ja, den där. När vi under med 3-1 i matcher och vinner... Och ligger under med 3-0 i sjunde avgörande när det är 10 minuter kvar. Ja, den var... Det är konstigt. Ja, det är konstigt alltså. Och vinner sen i sadden. Ja. Vi gör tre mål. Vi gör 4 mål i powerplay. Vi tar ledningen med 4-3 i samma powerplay. Ja, just det. Det är 10 minuter kvar. 10 minuter kvar. Det var 8-9 minuter kvar. Och sen så lyckas de kvittera. Och så blir det förlängning, så avgör vi i förlängning. Du är också med där, så du kan intyga att det var konstigt. Det var konstigt. Konstig domare, skulle jag säga. Samma powerplay gjorde alla mål, 4 målen. Så skulle vi hoppa in emellan. Vi sa, nej. Vi jobbat med tre raka då. Så här. Ja. Nej. Men det var ju så här, först hängde vi en, så kom vi in. Så, ja, lyckades vi inte. Fick vi teckning av fason. In med första PP igen. Hängde de. Bara stanna kvar. Hängde de en till. Och sen så var ju de trötta. Så var vi in. Jumbo han bara, vi kör nu. Få en teckning. Sen åker vi avvisad. Så gjorde de i fyran också. Jag är konstigt för när du och Macca Nilsson började på träningen. Slogs jag. Det var ofta fight. Jag fightades ofta med Macca Nilsson. För han var ju så rolig. Det är så roligt att reta honom. Och Ragge var ju så kul att reta. Men Ragge var ju svår att reta. Så där. Men Mackan kunde ju gå igång. Om man låtsas att jag slängde ofta handskarna mot honom. Och kom då. Du vet, så här skoj. Och vissa, ja, det var väl i varje fall var tredje gång så orkade, då slogs han på riktigt. Han var kompisar helt jävla. Ja, han är bra på att slåss också. Jag höll igen Mackan så vet jag hade kunnat bara... Här har vi den. Dribbelhets. Under 60 sekunder ska man släcka så många lampor man kan. Om pucken åker av är det bara lägga upp den igen. Har ni någon kört sån här förut? Nej. Nej. Någon gång. Jag tror faktiskt vi har en sån här i Vegas. Vårt gym. Åh, herre. Men jag har inte kört. Nej, gymmusik i mina öron. Står ju innan matcherna. Nu lägger jag upp. Ja, vi testar något nytt. Det är vi favoriter. Ja, vi behöver den här grensägen. Så är det bara. Ja, okej. Okay. Jag har ju Sören på mitt lag, så... Ja, det känns det också det här mycket så Sören-grejer. Är vi favoriter igen, eller? Ja, men nu är vi favoriter. Du har ju kört i Vegas, jag har kört mycket hemma här. Jag har ju inte kört, det är det jag önskar jag hade gjort det nu. Det lät inte som att han hade kört på början. Nu går vi ner. Jag prövade den och så var så dålig, så jag tänkte så här, jag vill inte köra här. Det här känner vi, det här går vi in i en ny taktik. Ja. Det har inte funkat att avsäga oss favoritskapet. Nej. Nu går vi in som att vi är favoriter. Ja, det är bara in och köra. Du har sett en sån här i Vegas-komplexet någonstans. Någon hörn där. Ja. Och jag har kört i garaget med ungarna några gånger. Så det gör oss till favoriter. För de såg ju helt jävla frågan ut. Ja, men jag ska bara gnugga. Gnugga? Så här. Bara grinda ner huvudet och bara... Ja. Och så kolla ingenting på resultaten. För det blir man stressad av som fan. Precis. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Det här är ju din grej. Jag vet inte om det är det. Jo, jag tror Fimpen kommer vara bra på det här. Ja, han har gjort han det. Han kört det här mycket med sina grabbar. Ja. Det är det enda man ser på Instagram. Ja. Kör. Men så här, du, när du börjar så börjar jag. Jag vill bara ta lite lugnt och fint. Så. Jävla hår! Bra toe drag där. Jag har ju det i mig, det ser ut. Ja. Fan kunde jag ha ett jävla lagre. Du fick aldrig chansen helt enkelt. Se lugnet. Se hur lugnt jag tar det. Bra, Erik! Jadå! Nej!
vad det ledde! Jävla fint. Kan det ha varit... Bra! Fan, det var bra resultat! Det var bara att slå mitt rekord! Ett, två, kör! Så lugnt och fint. Nej, torska direkt. Det är lugnt. Det är lika med. Härligt. Bra! Håll det lugnt och fint här bara. Det är lugnt. Så ja. Snyggt. Nej. Kom igen. Bra. Det är lugnt. Det är precis det. Det är lugnt. Där, ja. Så där nu så. Vad fan hände? Nu för det. Ja, bra. Bra, snyggt. Det är lugnt. Det är lika. Det är bra. Bra, snyggt. Man vill inte tappa liksom. Härligt. Bra. Du får öka lite där. Du är med, bra. Ja, det är lugnt. Fortsätt. Kom igen, sista här. Vad fan? Fortsätt. Amen. Viktigt! Det är viktigt. Etta, tvåa, trea, fyra. Ja. Vad blir det? Sex, fem till er. Ja. Igen. Fan, men det är... Så jävligt. Det är 19-14. Det betyder att ni kommer börja 5 sekunder för oss. I 5 sekunder är ingenting. Det är det svåra som finns i hinderbanan, leder med 5 sekunder. Men först måste vi gå och käka lite lunch. Will I hear the call that deserves me? Free thoughts allowed. Town to be proud. No cars around. Fine. Yes, vem har nästa fråga? Vem vid det här bordet har mest hockeytalang? Skills-talang då? Ja, vi tar den då. Skills-talang. Du har ju bara en. Ja. Jag skulle säga att kanske Sören. Bara på vet. Jag vet inte hur alla det är. Skills känns Sören skillsigast. Jag kommer säga han. Ja. Och Sören säger också sig själv. Nej. Ja, nästa. Jag tycker det är så svårt. Men ser man Sören på isen så är alltså, allting bara känns så... Alltså ja. Det är sånt flow när han kommer. Det där är bara utåt. Som han vill man åka skridskor och som han vill man... Kan man dra den här dragningen? Som han gjorde det där målet när Djurgården gick upp. Det ja. Sitter på näthinnan. Det är liksom så, här, så jävla mycket i det lilla sekvensen. Mm. Så den man kommer ihåg så straff för Djurgården där också som jag aldrig kommer glömma. Den drog 4-5 gånger tillbaka. Sen in, målvakten låg. Ja. Drog höfterna och sen så drog han in mellan benen på. Det är talang. Det är talang. Du vill se mest talang på backsidan, Erik. Ja, och mest talang framåt det ville. Det är bara jag som blir kastad under bussen. Det tog vi som mest talang i fjärde kedjan. Ja, det finns talang på olika sätt. Precis. Nu tar vi en fråga här. Nu jävlar ska jag säga Sören på allting, vad jag än får. Vem är NHLs mest överskattade spelare? Sett till vad han tjänar och hur det går nu, det är väl PK i så fall. Där har han. Vilken lagkamrat har du stört dig mest på i din karriär? Så vi stördes på Gabbe när han var ung och kom upp. Han var så jävla bra. Sjukt att jag tänkte på den också. Speciellt när han var en sommarfys. Jag körde inte i Ala, jag var med på fysen bara. Ja, men då ska man springa på det här första fyslägret. Så kom han dit, fan är det? Det är en 2,5-3 kilometer dit bort i alla fall. Jag ska säga att jag är inte bra på att springa. Så jag kom här bara anfådd som satan. Springer Cooper. Så bara, fick avklarat det i alla fall. Sen bara, nej, vi ska springa till Cooper. Okej, vi springer till Cooper. Så bara, men nu är första passet avklarat. Nej, nu ska vi bort till fotbollsplan. Kör 15-15. 45 och sen var jag vila. Man var ju helt nedkörd.
är man typ på den här 80:e, vet du, när man har 10 kvar. Och vem är det som ställer sig upp och så här: kom igen nu gubbar, nu fan, nu kör vi in i det sista. Då ser man Gabbe längst ner. Fan, men det var en bra två Cooper. Jag kan inte föreställa mig. 50-50 och 10 kvar. Bara, står någon jävel längst bort. Bara, kom igen nu gubbar, nu kör vi. Och det är Gabbe som står där. Liksom 17-18 bass liksom. Och man såg de här äldre, de bara, vad fan är det som händer liksom? Ja, nej, men som man störde sig mest på så hade vi en i år. Utan att, måste jag säga namn? Nej. Nej, säg inte namn då. Så det säger bara förklara. Men det är inte en svensk, det är en amerikanare. Som sökte väldigt mycket uppmärksamhet och sånt i laget. Vad gjorde han som var jobbigt då? Nej, men han... det kan jag inte säga. Nej, men han sökte uppmärksamhet på fel sätt liksom, i våran gruppchatt i laget. Och skickade bilder på sig själv och lite sånt där. Liksom. Som, nej, så det varit lite konstigt. Men sen var han jätteskön i slutet av säsongen. Så kanske lärde sig. Men just den perioden i början var, då var han ganska störig. Nej, men bra kriga. Vi krigade igenom de här frågorna ändå. Det var inga hänt extra grejer. Avgöras i hinderbanan. Båda lagen ska ta sig igenom de fem stationerna. Burpees, korven, pusslet, balansbanan och poolen. En poängs ledning är lika med en sekunds försprång. Grand final. Ni har ju 5 sekunders försprång. Ni har sett banan. Vad tror ni är en svaghet är på den här? Jag ser inga svagheter. Nej, precis. Nej, det kanske är att det är slitning i laget. Det verkar vara lite grus i maskineriet där direkt. Alltså. Tänk inte på det nu. Bara styrka ligger i pusslet. Precis. Intellektuella... smart. Vi har inte stött på några motgångar än, så vi får se. Exakt. Det är väl bara att köra igång. Ja. Kör vi. Nej, ingen bra tid alltså. Vad betyder han på? Nej, det var inte det. Ja, men det var precis. Det är bra. Fan, vad bra. Jävla tempo. Men det var härligt. Den här peruken kom igen. Ja. Ja, peruken. Ja. Då är vi. Där. Ja, topp. Där. Då är det inte. Jävlar. Ja, måste man svälja allt. Då har vi en kant. Den är där nere. Här uppe. Här har vi en till. Jag vet inte vad det är. Inte kommer att ha varit. Vad har jag gjort då? Ja. Den där. Jag ska inte vara där. Toppbit. Ha en bit här nere. Här. Det är bara tre. Den ska vara så. Där tror jag. Ha en bit där. Nu har vi det här. Det här. Här va. Så. Det här nu. Så. Den här måste ju här. Ja, så. Här. Där. Där. Kolla. Här är kryddet på den här. Hej. Fan, gjorde det? Så. Eller hur? Så.
En, två, tre. Ja, vi har det. Fyra. Vad fan är här nu? Ja, vi gör. Då börjar du. En, två, tre, fyra, fem. Yes. Ta det lugnt, ta det lugnt. Bara. Sitt. En, jävla Erik. Två. Ta det lugnt, ta det lugnt. Jag kommer vinna med polen. Fyra. Åh, oh, jävlar. Ta det lugnt. Ta det lugnt bara. Det är lugnt, det är lugnt. Härligt. Jag kan komma. Bra. Två. Tre. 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 Ja. Wow. Fan! Det är lugnt. Bra, ta det lugnt. Yes! Lite lösare då. Det är lugnt, han har ingen. Det är så jävla svårt det. Nej! Det är ingen stress, det är ingen stress. Bra, han är nära. Bra! Så ja! Ett. Nej, det är lugnt. Såja! Fan, oh, stolpe ut! Ta det här skiten nu då! Vilken jävla upphämtning! Yes! Fan vad snyggt! Fan vad snyggt! Han var ju dålig med jackan! Fan, ja. Det här var ändå snabbt ska jag säga. Förra gången fick vi stå skitlänge här. Du kom på jag kom upp och så bara, ja, 1-1. Ja, 2-1. Bäst när det gäller. Bäst när det gäller. Oh, men det är skönt man fick pulsa då också. För idag. Grymt kväll ni kom. Hoppas ni haft roligt. Tack själv. Kanon. Skål. Vad är det som låter? Vinst. Du är en jävla snack. Ja, det är inte, men... You play good, you feel good, you look good. Mm. Det gör vi precis. Mm. Jag skyller på Steffen Pettersson, Steffen Gretzk. Men jag fick ringa och be om ursäkt sen, varsan tvingade mig. Oh. Nej, jag måste vara inne. Så det där är så jävla tråkigt. Ah. Nej, synd!